Så, då ska vi räkna det här. 10 upphöjt till 2 gånger 10 genom 10 upphöjt till 3. Och här då kan vi tänka 10. Det är detsamma som 10 upphöjt till 1. Så vad har vi här då i täljaren? Vi räknar ut vad det här är med hjälp av den här räkneregeln. Så jag får 10 upphöjt till 2 plus 1 här. Delat med 10 upphöjt till 3. Och 2 plus 1 är 3, så jag har 10 upphöjt till 3 delat med 10 upphöjt till 3. Jag ser att det är samma sak uppe i täljaren och nämnare. Och om jag har samma sak uppe här i täljaren och nere i nämnaren när jag ska räkna en kvot, så blir ju resultatet alltid 1. Så även i det här fallet, så det här är 1.